Jag besöker den evangelisk-lutherska kyrkan i Brasilien, IECLB. Här i Curitiba pågår ett nationellt möte för prästerna, diakonerna, pedagogerna och missionärerna i den här kyrkan. Jag är inbjuden som huvudtalare och har talat om kyrkan och samhällsansvar. Den lutherska kyrkan här i Brasilien är en ganska liten kyrka med mindre än 1% av befolkningen. Men det hindrar den inte från att göra skillnad, inte minst genom sitt diakonala arbete. Häromdagen besökte jag ett kvinnokooperativ och ACT Svenska kyrkan stödjer ett projekt om genusrättvisa som handlar bland annat om osunda maskuliniteter och om att förebygga våld i nära relationer. Kvinnors roll och kvinnors ledarskap är också viktiga teman i den här kyrkan där för bara några månader sedan den första kvinnan har valts som kyrkopresident, som ledare för den här kyrkan. Dessutom är det ju en kyrka som verkar i en kontext där den katolska kyrkan har varit väldigt dominerande och därför är den roll som kvinnliga präster och ledare har lite speciell också. Undervisning och lärande är ju alltid central i luthersk tradition. Jag är mycket glad av att jag fick besöka en av Sydamerikas viktigaste lutherska högskolor här i landet. Den evangelisk-lutherska kyrkan här i Brasilien, IECLB, och Svenska kyrkan verkar i mycket olika kontexter. Och ändå finns det många frågor som förenar oss och framförallt är det det gemensamma uppdraget i ord och handling som förenar oss.